Over till lite jäddvobbler där. Ja, lite jäddtrollingvobbler. I och för sig går även att twitcha ett crankbete och trollingbete från Tyler Wolf, Tyler Basement Creations i USA. Det påminner mycket om Jake, men det är väldigt mycket bredare. Fastnar i krokarna här. Väldigt mycket bredare över ryggen, trycker mer vatten, högre flytkraft. Fiskar inte speciellt djupt, kanske 3 meter på sin höjd. 3 meter? Ja. Kommer med kraftiga mustardkrokar som alla andra amerikanska beten. Kraftig sked som tål mycket stryk. Det här är faktiskt ett handgjort bete, handlackat. Men det är ligger lite lägre i pris då. De är jättefin finish på, men kanske inte riktigt lika fint som vår, som vi brukar vara van vid på till exempel Wolf Creek's beten som är fantastiska. Och det finns ju många andra amerikanska beten som också har väldigt hög finish. Han kör lite enklare på de här, just för att det ska komma ner lite i pris. Blir lite mer prisvänligt. Och för mig är 239 för 8-tums-varianten. Det är motsvarande Jake, 8 tums kostar 189 eller 199, så det blir inte så stor skillnad för att vara ett handgjort stort bete, så att säga. Vilket är kanon för de som vill prova det. Kan jag spöra dig om en ting? Ja. Är skillnaden på en ske som är rund kontra en som är fyrkantet? Är det något som styrs av gången? Ja, det är gången. Fyrkantet ske ger större bevegelser. Alltså, ja, precis. Och du har ju rundare ske, kanske lite mer rullningar, och du har ju lite lugnare gång då. Medan sen, du har ju mer, alltså twitch och crankbeten är ju mer kända, det är ju mer när fyrkantade. Med aggressivare gång på. Hur lång är den där? Vad säger du? Hur lång är den du håller i handen där? Oj, vad är det? Det är 12-tummar, va? Inte 14. 14 hänger kvar på väggen, det är 12 tummar. Det finns en ännu större också. Ser du det bra där? Ja. Ja, de är grymt stora. Men vi säljer mycket stora beten, väldigt populärt nu. Ja. Brukar ofta vara tunga att dra på paravan, så man får gå upp och typ och köra Black Beast till exempel från Lawrence Marine produkter. Eller nya iFish Stinger som Buster har gjort stora. Great White funkar, men den kan man behöva trimma in lite för att köra den här riktigt stora beten. Men ofta kör man de här på släpp istället. Ja, rätt bak. Bakom båten, precis. Korta släpp om det är lite grumligare vattnet. Plockar upp fisken och fiska som attraktor kan man göra, alltså, för att locka in fisken och ta i klara vatten på de andra spöna. Också väldigt effektivt. Då. Så mycket som många har gjort och provat med stor succé. Det funkar bra. Jättebra. Där har vi Jake 8 tums drifter-tackle-bete. Väldigt populärt. Vi har sålt otroliga mängder. Det här är 8 tums varianten. 10 tumman är ju den där 2 tummen längre. Ja. Ja. 8 tumman är kortare, kompaktare, samma sked. Väger inte mer än kanske 5-10 gram mindre. Men du får en lite mer kortare, aggressivare liksom gång på den. Med rassel. Rassel, ja. Just det här är ju en av våra egna custom-färger då. En gammal klassiker, Furusundar. Väldigt, väldigt fin färg i klart. Ligner lite på Tennessee Shad. Ja, precis. Och det är en grym färg. Ja, absolut. Jag gillar den här gröna kontrasten som är väldigt fin. Det gillar gäddan, va? Ja, absolut, absolut. Ja, det här är ett bete som jänkarna använder mycket till twitch och crank. Då. Även trolling givetvis. Det är de stora jänkarna när de fiskar. Laxo till exempel, och kör de fort. Men det är framförallt det trollingbete vi säljer. Så. 199 kronor, 189 kronor. Bra pris, bra bete.